Ljuset från verkligheten växer sig allt starkare. Det är onsdag den 6 maj 2020 och det är dags för onsdagsmys. Borta i USA så börjar man nu ifrågasätta vad man egentligen har underrättelsetjänster till. Varför de har skapats och med vilket syfte. Det där, det är frågor som är centrala för samhället. Och Det beror på att de har varit väldigt centrala för samhällets utveckling. Och det är inte på det sätt som människor i allmänhet, i allmänhet tror att det har varit. Nej, det är på ett annat sätt. Och vi kommer tillbaka till det i den här lilla mysstunden. Vi kan säga så här att för att göra det lite, i lite småskaligt så här, väldigt småskaligt till och med, nära handen. Så kan man säga så här att det figurerar en massa olika berättelser av, med olika vidlyftighet på nätet om att plantera in mikrochips i människor för att kunna kontrollera dem. Och absolut, det finns ju sådana här mikrochips, det gör det ju. Men, att ha dem för masskontroll förutsätter ju att de här verkar inom ramen för ett större system på ett eller annat sätt. Det duger alltså inte bara att stoppa chip i folk och tro att det är färdigt med det utan det måste till ett system utanför chippet som chippet rör sig i då eller kan påverka sig. Det här systemet är givetvis ett telekominfrastrukturellt system. Och där börjar vi komma till kärnan i det här. Och det här telekominfrastrukturella systemet måste i sin tur finnas inom ramen för ett elektricitetssystem, ett system med elektricitetsström. Annars går det inte det så bra heller. Och där någonstans måste man börja tänka i de här sammanhangen. Det innebär att om nu Bill Gates är i håller själv eller motsvarande så lär han i alla fall behöva tillstånd för att bedriva sån verksamhet inom ramen för telekominfrastrukturen. Och det sker i alla fall inte med mindre än telekominfrastrukturens innehavares goda minne. Helt självklart. Och. Och om inte telekominfrastrukturinnehavaren är snäll så går det alltid att stänga av den med hjälp av strömtillförseln. Det här måste folk börja tänka på. De här olika strategiska infrastrukturella funktionerna, de är jätteviktiga. Och Hur det här sitter sammanvävt med underrättstjänstverksamheten, det är inte fullt så komplicerat som folk kanske tror. Och eh, det är ju lite löjligt att tro att man kan mikrochippa befolkningen utan att kontrollera telekominfrastrukturen. Så i eh, de länder där då det finns en sån enhet som eller entitet som kontrollerar telekominfrastrukturen, som till exempel Ericsson, så kontrollerar de det landets centrala nervsystem. Det vet vi ju. Men eh, om de dessutom kontrollerar kraftförsörjningen då blir det inte så mycket kvar att diskutera om vem det är som egentligen bestämmer. Och då är det inte rymdödlarna och det är inte Rothschild och det är inte Bill Gates. De eh, två första har inte haft så mycket med saken att göra. Den första kanske inte alls någon gång. Den andra, ja, någon gång Napoleonkriget och lite framåt men inte så mycket sen, Och inte så mycket på 1900-talet framför allt. Men eh, den tredje då? med sitt Microsoft. Ja, han betalar ju trots allt licenser och utan så att säga en telekominfrastruktur så vore det väl inte så mycket med Windows och Bill Gates kanske. Det får vi nog se som ganska självklart. Och det är dags att släppa den här hörnflaggan nu när det gäller den typen av villfarelser. Det som är själva syftet med kombinationen av de här olika företagen är ju självklart jätteeffektivt om man kontrollerar då strömförsörjningen och telekominfrastrukturen. Och man kan ju vara rätt säker på att någon ny etablering på telekomsidan den kommer i alla fall försvåras påtagligt av tillgången på ström. Det är bara så. Det är inte aktuellt. Kort sagt, det bygger ju hela tiden på att i de här sammanhangen så mäter man synergieffekterna. Vilka positiva effekter kan det ena företaget ge till det andra? Så att båda två kan hjälpas åt att klättra framåt och skapa så att säga, det som egentligen är en monopolsituation. Men det är en innehavare av två olika företag. De räknas ju inte som så att säga, inom samma ram för samma monopol. Då. Men de här synergieffekterna det är sånt som man ägnar sig åt när man planerar strategiskt för sådana här verksamhet. Om man tar SKF till exempel då så är det ett företag som tillverkar kulager. men det är också så att borrutrustningar som tillverkas av Atlas Copco behöver kulager. och ofta är de här sådana här strategiska produkter då är de alltså patentsökta eller patenterade. Så det är inte bara liksom, och då gäller alltså inte försäkringsförhållanden på sån här utrustning om den inte har så här rätt delar och så vidare. Det här är ju dyrbara grejer så, och på så sätt har man då vävt in det här hela tiden. De här är alltså, de interagerar strategiskt hela tiden. Och på så sätt är de, har de lyckats skapa de här stora klustren där de kontrollerar hela länet ja, Latin-Sydamerika då, där och för all del Centralamerika också. Där är det ju otroligt hårt kontrollerat. Alltså, det är ju samma räcka företag över hela linjen. Och det var ju där man kunde stänga av då Argentina och Uruguay. Så, bara. För att visa hur stark man egentligen är då. Så ingen får för sig någonting. Och eh, det här för, till, eller för med sig då att andra länder tycker ju inte det här är så där jättebra då. När de väl har kommit på det här i tillräckligt stor omfattning. De som har suttit där fram till nu har naturligtvis betalat för att tycka vad de tycker. Men Det blir ju där nu ett annat läge i tonen då. Och då blir det naturligtvis här hemma vid också ett annat läge i tonen då på alla köpta politiker. De börjar ju då naturligtvis skrodera om att vi måste förhindra strategiska uppköp. Och just de här strategiska uppköpen det är just företag som ägnar sig åt den här typen av strategiskt planerad verksamhet. Allra helst då i, i form av kluster som ger synergier då, då för respektive företag. Och eh, det är alltså en, vad ska man säga, en finare form av kolonialväldesexploatering kan man säga, en mer förfinad form. Svenskt skulle man väl kunna säga. Kanske. Absolut ingenting att vara stolt över. Och när eh, SKF och Assa Abloy då begär krisstöd nu så är det på intet sätt för att de här behöver pengarna, de här som ska få utdelningen, utan de behöver skapa likviditetsbuffertar inför viten och bötesbelopp som kommer att komma att dömas ut inom kort. Och I alla händelser så ligger det sådana hängande över huvudet på dem beroende på dem hur de agerar nu också. Och Det är ju naturligtvis så att de har fått erbjudanden också om att beter så här så blir det på följande vis. Beter inte så där så blir det på ett helt annat vis. Och när Ericsson går med på 10 miljarder i ja, förlikningsbelopp då är ju inte det egentligen vad det, alla, det hela handlar om. Men det här är alltså en del i ett mycket större arrangemang. Och det är så att SKF och Assa finns alltså kopplat till Investor i det här. De behöver, för de kan inte låna mellan bolagen då, det blir helt osnyggt. Och det må ju vara så att man tar en, har en bank, men det går alltså inte att skapa pengar utan att det ser jättekonstigt ut. Det kommer finnas hur mycket granskning som helst på de här transaktionerna, så det fungerar inte. Och sen kan man dessutom att man har plockat ut de här som aktieutdelning då så kan man ju skjuta in dem i bolaget igen då så kan man ju då kräva att svenska folk ska gå in med lika mycket och då tycker alla politikerna, Om men tittar här nu, de har varit snälla och offrat sina egna pengar. Så går det alltså till i de här sammanhangen. Och eh, naturligtvis de här underrättelsetjänsterna de är ju naturligtvis hårt kopplade till Five Eyes och Five Eyes är hårt kopplad till Ericsson. Såklart, det har vi pratat om rätt mycket vill jag påstå. Och eh, Firewise tycker inte att det finns några bevis för att eller, viruset, coronaviruset, kronviruset kom från wuhan labbet Och eh, det är möjligt att det inte gör det. Det kanske kommer från ett annat labb och kanske från flera labb till och med. Det är väl möjligt att det är så. Men från fladdermöss lär det inte vara. Men det kommer som sagt att visa sig det också. Och eh, det är naturligtvis en fråga som, eh, ja, vad ska man säga, blir lite lätt infekterad när det visar sig att eh, tängel där tycker att, eh, vi hade nog coronaviruset här någon gång i november och det fanns redan tidigt i Frankrike. Det gör väl inte, så att säga, fladdermusteorierna mycket bättre då kanske. Och de har ju dessutom ätit fladdermus där i något tusental år eller vad det kan röra sig om. Så ja, det får man ta för vad det är, kort sagt. Och eh, vi kan ju konstatera vidare då att eh, när de här ekonomiska konsekvenserna av skuldmättaren som man försöker dölja bakom coronaviruset gör sig påminda de här det blir ju inte så bra då när det är skuldmättat och det var ju så, visste vi ju för 10 000 år sedan, säga, men hur länge som helst. Sedan så har ju de här olika larviga krispaketen och så vidare, de har ju kommit i erbjudanden erbjudande med en del ena, än andra. Men eh, ja, det var ju larvigt. Bankerna tänkte inte låna ut några pengar gratis till företag. Så enkelt är det med det och, och det, var, det finns egentligen inte mycket att säga i så motto. Och eh, Å andra sidan då för att kunna spräcka de här så säga, strukturerna så måste man så att säga, spela det baklänges precis som man gör. Och följdriktigt börjar då så säga, det militära samarbetet mellan USA och England börjar hacka betydligt. Och eh, man börjar då hota med att dra tillbaka militära delar i Europa och England då. Och stöd då till, i, i England från amerikansk sida. Och ja, det är väl vad som krävs för att kunna få det här att upphöra. Det kommer att bli som vi har sagt att, ja det gamla vanliga naturligtvis, större perspektivet, att NATO kommer kollapsa och EU kommer också trilla ihop och det kommer Israel också göra. Det, därmed, det har vi tjatat om i så många år. Sedan. Men eh, det kommer att bli så här i alla fall då att underrättelsetjänsten hos Five Eyes, måste spräckas på det sättet för det finns alldeles för mycket löshästar. Sen kommer vi tillbaka till den första frågan då. Vad ska vi med de där till? Ja, de här är ju alltså, de här underrättelsetjänsterna, det är alltså de här företagen som finns etablerade ute. De är ju alltså, precis som jag sa, de är så gamla kolonialväldes-reminiscenser. Och de i sin tur har skapat de här underrättelsetjänsterna under 1900-talets framväxt då. Och det här beskriver vi i artikel efter artikel efter artikel på bloggen och på Facebook-sidor och så vidare. Och vi sitter och tjatar om det här också. Så det är bara att hänga på där och fördjupa sig i det. Det är långt så som det är. Men det är viktigt att känna till. Speciellt för oss som bor i Sverige. Det finns ett antal nyckelpersoner här som man kan komma ihåg i det sammanhanget. De här Reinhard Gehlem, till exempel en tysk. Det finns Ja, det finns, alltså det finns hur många som helst alltså. tidigare, alltså, från kanske 1900-talet och framåt som man kan ha som käpphästar. Vi har någon svensk också, T.D. Palm, där han satt på censurbyrån också för säkerhetsskull och såg till att folk inte fick... Och sen blev han underrättelsetjänstgubbe och så vidare. Så det är samma lilla kluster där också. Känner man bara igen ett par, tre, fyra stycken av de här, då ser man hela tiden hur det här förflyttar sig fram och så kommer det till gubbar. och Ja, det är som att bygga ett litet pussel i alla fall. Men det är inte så särskilt svårt och speciellt inte i dagens läge med internet. Det är till och med jättelätt. Och eh, när det gäller då här hemma så vi är, blir väl åsa Nisser då, han ser väl lite sådär ut och frågan är väl hur det blir med centralbanks-eländet här alltså. Ja, det pågår en kamp där om man ska försöka göra den här kulissen lite mer trovärdig och inte göra en opolitisk bank i alla fall som inte går att påverka genom politik. Och ja, vem är det då som bestämmer om det inte är politiken? Ja, då, då är det i alla fall inte demokratiskt Så mycket trodde i alla fall vara glasklart. Det kan ingen missta sig på. Men vi får se hur långt det kommer med tiden innan det här så att säga börjar spåra ut. För nu börjar det spåra ur ordentligt alltså. Det är ju så att de här resultaten som kommer nu i olika sammanhang de, ja, det, blir, det blir jättedåligt helt enkelt. Alltså det är ett helt värdelöst ekonomiskt läge. Helt värdelöst. Det är skuldmättat så det räcker. Alla pengar går till räntor och så vidare. Och ingen pratar om att vi ska slopa några räntekostnader här inte. Glöm det. För då havererar ju det, så att säga lånen i sig, trovärdighetsmässigt. Och ja, vad här händer då här är man mer? jord. då kommer de här inte bara Wallmark och de rycker ut för att tala om det här med företag, det är Åsbrink också för övrigt. Åsbrink han drog sig till och med, ja, med ett försök då att förklara varför kalla kriget uppstod. Kalla kriget bestod av ja, något helt annat än vad Erik Åsbrink fick för sig i alla fall. Och där finns det en massa saker om Nordkorea. Det finns en massa saker om kärnvapen. Det finns en hel jättemassa saker om familjen Dall och familjen Wallenberg som är helt obestridliga och dokumenterade. Det är inte så mycket att diskutera om alls. Det är lika obestridligt som när Hewitt bedrev förhandlingar om och med Himmler om att avsätta Hitler på 30-talet. Ja, vem Hewitt var? Han satt på Swedish Match, det som var kvar efter Kryger, den amerikanska delen och vem han förhandlade med och så vidare. Ja, på den vägen är det. Och att man då från svensk politisk sida försöker ge sken av att det här är något helt annat. Det har att göra med någon tjeck någon som hoppar ut genom ett fönster eller eventuellt blir utslängd genom ett fönster. Och det börjar under kalla kriget. Det får man nog se som en liten skönmålning faktiskt. Det är sådär lagom mot helt enkelt. Kina å sin sida tycker att det här är mest eh, skit. helt enkelt. Och eh, de eh, säger väl helt enkelt då att de tänker stänga alla amerikanska djupa statens biovapenlabb. Ja, det kan man ju säga är friskt i alla fall. Och då kommer man tänka så här att i Sverige finns det ingen djupa statens i folkmedvetandet. Det allmänna medvetandet medger fortfarande inte att någon sån existerar. Så vi har lite kvar att gå i den vändan. Vi, alltså, vi har mycket lättare ur en rad olika perspektiv. Men vi har otroligt svårt alltså, ur en del andra, det, då är det helt värdelöst. Då är det grundstumt i skallen på folk alltså. Så, och det gäller ju att i varje enskild situation måste man försöka luckra upp det här då. då. Och det finns inga generella metoder utan det är bara att eh, stå på i det här. Och eh, kineserna är ju lite halvmissnöjda och de har ju som sagt sagt det att ett fåtal svenskar på, på ett brutalt sätt lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det ska man inte glömma bort i de här sammanhangen och speciellt inte när man lägger upp det på en tidsaxel när coronavirus och allting har inträffat här. Alltså det är, det är så där helt enkelt. Och eh, I Venezuela så ja, har försökt man med statskupp och det kan väl någon, på någon ja eller på någon bok i alla fall betraktas som att ja, det är lite signifikativt för hur svag den djupa staten är nu när så att säga, det är uppdagat vad man har hållit på med. Och ja, det var lite privat, ja, inhyrda, inhyrda legoknektar med legitimationer som försökte ta sig in då på Venezuelas territorium. Och ja, det är väl inte mycket att säga om det helt enkelt. Det är svagt och det är klient. Och från den djupa statens sida och några större så att säga, tillställningar. Det kan vi nog räkna med att det orkar de inte med. Ta i träd då naturligtvis. Det, ja. Vad händer då mer? Jo, det är så att eh, amerikanska så att säga, aktiva i de här frågorna har börjat närma sig Sverige. Och eh, de har en podcast. Och man han pratar om rättvisa, varför det är viktigt att ha i ett samhälle och vad rättvisa är för någonting, vad ordet egentligen innebär. Och det kan ju finnas vissa poänger för en svensk som har fått sin språkvård med modersmjölken. Hur man inte ska förstå sig på varandra eller någonting annat. För det är ju vad skolväsendet har syftat till. Och eh, Trump han lovar att avslöja då det här viruset. Alla de här grejerna det går parallellt nu alltså och sekventiellt då på flera led eller på flera täter då. då. Och eh, det har gått så långt så till och med SVT är tvungna att erkänna att eh, antalet coronadödsfall motsvarar en vanlig influensa hittills. Och, eh, Ja, det är väl som jag sagt ungefär. Det skulle komma att visa sig vad det var för någonting. Det som definitivt var överdrivet var det mediala påslaget. Och det fanns ju ett syfte bakom det, det vill säga att dölja det ekonomiska haveriet bakom den här pandemin. Och eh, det här är ju inte något sådär supersvårt. Och det kan ju tyckas lite tjatigt att jag sitter och ältar det här gång efter annan. Det kommer lite nytt också. Men det är trots allt så att det är ganska stort och det är ganska viktigt att många förstår det här. Och ni som har förstått det här tycker naturligtvis att nu är det bli självklart faktiskt. Och Ta vara på den säkerheten och informera er om hur fan det här ligger till egentligen. Och ja, be dem följa den här typen av små sändningar och be dem berätta för sina vänner och bekanta. Så får vi lite tempo på den här spridningen som vi i och för sig har väldigt högt tempo nu på. Och eh, ja, det rullar ju lite lutar som sagt och det går ju som, precis som vi har sagt att det skulle gå. Lite roligt är det då i USA samtidigt inte. Men det är lite roligt att se i alla fall att en av de här eh, FBI Lovebirds då de, är hon Lisa Page. Hon är ute i tidningarna och eh, Ja, eller ute på Twitter i alla fall. Och talar om och känner och ser på saker. Men då kan man veta en sak så här. Att sådana här människor, det, sådant håller inte de på med. Helt säkert. Det är ett säkert tecken på att hon har pratat med utredare i sammanhang som inte är redovisade. Så det är lite roligt. Sen kan man tycka det är lite tråkigt att det kommer förmodligen inte bli så många straff som hämndlystna människor önskar sig. Men det är faktiskt inte meningen att... Det här handlar om att samhället ska kunna leva vidare och att det ska bli en utveckling. och Den utvecklingen kommer, precis som vi gick in på från början, att den kommer att handla om att vad ska vi med de här underrättelsetjänsterna till egentligen? Med vilket syfte de skapade och vad de ägnar sig åt? Ja, om den fundamentala verksamheten har varit att etablera sådana här kluster för att kunna exploatera andra länder, sådana här företagskluster alltså, som har synergieffekter. Då är det ju inte det de ska vara till för i alla fall, det är helt säkert. Ett FBI behövs nog absolut, alltså en inrikes säkerhetstjänst i USA. Absolut. Men eh, den ska nog inte vara arrangerad riktigt som den är arrangerad nu. Vilket då han, Trey Gowdy, har börjat lansera tankar om. Vår svenska säkerhetspolis har en historia som, ja, jag antar att det är väl så det ser ut i många andra länder då. Det finns ingen riktig grund för varför det där är bildat. Det bildades av militärer och Tage Lande, Torsten Nothin, han gick med på det här vid ett tillfälle. Men när han upptäckte att han inte skulle bli chef för den där tillställningen så hamnade han på tvären till det istället. Men det var för sent då. Det här med så att säga, avlyssning och sånt, det var gammalt redan då. Och det vi ser nu, det här pingpongandet med skuldbeläggning mellan Kina och USA, det bygger alltså på att man ska exponera förekomsten av den djupa staten som entitet. Den är gemensam för både Kina och USA, för Ryssland, för Sverige, för England, för USA och så vidare. Och den som styr då strömförsörjning och telekominfrastruktur i länderna styr en hel del, skulle man väl kunna säga, om man vill vara artigt återhållsam. Och vem det är, ja, det är väl inte så mycket att egentligen diskutera faktiskt. Det kommer fram naturligtvis på telekomsidan angående Huawei. Men då ska man dra sig till minnes att om man tittar på den här F-35 flygplanet som hittills är det dyraste vapensystemet på jorden. Så innehåller den en in inte obetydlig andel elektroniska komponenter tillverkade av kinesiska företag. Och naturligtvis är de här företagen också kopplade till den djupa staten i Kina. Så är det naturligtvis också. Det här är alltså en stor, fin regisserad teater och ingenting annat. Och de här grejerna finns ju naturligtvis dokumenterade ordentligt dessutom. När det kommer då hit till Sverige igen då det studsar ut och in här naturligtvis så måste det bli. Så är det ett tungt slag mot Aftonbladet Svenska Dagbladet genom Schibsted. Trycket har åkt upp astronomiskt från omvärlden, det vill säga Kina, Ryssland, USA och så vidare. När det gäller, till, när det gäller då hur Skandinavien hanterar hela, hanterar hela den här situationen. Och eh, ja, det är ju som det är här egentligen i Saurons kärna eller djupa statens kärna. Saurons berg, det är precis så. De skruvar på nu. Och nu blir det inte lättare att jobba på Aftonbladet helt enkelt. Och eh, Det har till och med gått så långt så Robert Aschberg han är ute och säger att Folk som be, ja, frå, frågar efter bidrag på nätet då. Swish-journalister. Han gör det samma dag som BankID går ner i funktion. Det får man väl se som lite symptomatiskt kanske. Något ödesfinger låg det med där. Så är det alldeles säkert. Och med det så får vi väl be er att stödja just för att hedra Robert Arsberg. Stöd oss på Swish. Stöd oss på Patreon, följ karlnorberg.se på nativbloggen så kan ni skåda in i framtiden och eh, prenumerera på Youtube-kanalen så ska vi se att det här blir riktigt bra och eh, det kan inte vara så där superkul att vara journalist eller politiker eller jurist eller ja, någon annan del av den här församlingen just nu. Ja, då önskar vi en trevlig onsdag. Dela!